Nu kan jag äntligen ta bort tejpbitarna, för idag lanseras den här kameran officiellt. Panasonic GH5S. Vi fick besök för ett tag sedan av Martin på Panasonic och han fick för allra första gången visa upp den här pjäsen, Panasonic GH5S. Den är väldigt lik GH5 på många sätt, med främsta skillnaden att den levererar markant bättre prestanda i sämre ljusförhållanden. Efter en genomgång på Cyberphoto begav vi oss ut i naturen för att provköra kameran, både i bra och dåligt ljus, och för att prata mer om några av dess funktioner. Där borta. Du ser hur långt borta där är. Det är på 400 mm, handhållet med ett litet stöd av en GorillaPod mot magen. Enklare såklart om man kom närmare dem, men nu har vi inte den lyxen just nu. Men det var kul att vi kunde se den där uppe och lyckas fånga den. Blir det bra? Det blir jättebra här. Jag kör ganska låg exponering här. Så att vi testar att dra upp skuggorna på ISO 320. Ganska bra början på dagen, känns det som. Hyfsat bra. Martin ska bara. Bara en liten tagning till. Ja, om det finns sämre motiv att bara ta. Ja, eller hur? Oh yeah! Kolla träden. Ja, det är magiskt. Det är magiskt. Helt underbart. Vad sa du om himmeln? Vad kallar du det? När det är just det här ljuset så finns det en liten grönton med i det blåa. Ja. Och då den färgen kallar man teal. Nu är det ju dagsljus, fint ljus, det här teal som vi pratade om. Ja. Här drar man nytta av Dual Native ISO. Ja. Så nu kör vi på det lägre. Ja, hela tiden här kör vi bara 320 upp till 800 ISO. Det finns 2 stycken förstärkare i sensorn på varje pixel, som gör att du kan välja om du vill ha jättebra prestanda på bra ljus eller väldigt bra prestanda på höga ISO och dåligt ljus. Och bra blir det. Ja, det blir jättebra. Det blir mycket finare skuggor och så här. Nu kör vi V-log. V-log, ja. På GH5 så är 400 det lägsta man kan gå på, ja, på V-log. Men det är 320 på GH5. Det är 320 och om man inte kör log kan man gå ner till 160. Mm. Och i allra lägsta fall kan man gå ner till 80 också på råbild och på JPEG. Ja, just det. Ska vi dra vidare upp på toppen? Ja, det gör vi. Ja, GH5 har en inbyggd stabilisering som vi kan saknas på GH5S, och vi ska ta det lite längre fram varför det är så. För det finns väldigt goda anledningar, hur? Ja, det finns ganska viktiga anledningar. Bland annat då så finns det en del stora produktioner där man jobbat med mycket bilar, snabba bilar i rörelse. Om man skruvar fast en GH5 på ramen och man har V8 på den så här, som vibrerar ganska rejält. Ja, eftersom GH5 har elektromagnetiskt stabiliserad den så kan inte den vara helt fast. Nej, den går inte att stänga av. Så när du stänger av den så hänger den ändå uppe i centrum hela tiden. Kan få problem med extrema vibrationer. Men med GH5S då får man då sitter den fast. Sätter man en actionkamera på en cykelram liksom, så ser det väldigt stabilt ut, även om det skakar väldigt kraftigt. För att man sitter dikt an. Liksom. Ja. Det som de flesta kommer egentligen tycka mest intressant och mest värdefullt där, det är ju att få lite vidare vinkel än man får med samma objektiv på GH5. Ja. Och det har vi kunnat göra då tack vare att vi har tagit bort stabilisatorn och få lite mer plats och röra sig på med sensorn så att vi går ut längre i mountet. GH5 och GH4, jag har aldrig haft problem med överhettning med dem. Nej. Med GH5S så är det ännu mindre risk eftersom att den genererar inte lika mycket värme. Den är ju liksom monterad dikt an mot en kylfläns. Ja. Vi har inga problem med det idag dock. tar det vidare. Definitivt inte. Vi ska ta oss vidare. Ja, vi får ta oss vidare. Oj. Ja, det här är ju värt några 100 trappsteg till alltså. Lätt. Vi kom upp alldeles i sista stund innan den härliga färgen går ner på. Ja, men det är lite så här Twilight. Ja, det är fint. Det är men man behöver inte tänka på det. Det är inte ett problem heller. Nej, precis. Med den här kameran. De här dubbla ISO-talen som vi har då. Det kan ju verka lite bökigt. Man vet inte riktigt vilket ska jag använda nu när det börjar bli så här lite halvskumt. Och då kan man helt överlåta det till automatik. Jag gillar ju verkligen att köra manuella inställningar, alltid gjort det. Men
Men jag har märkt det på G5 och nu på G5S att man kan överlåta det mer och i de flesta situationer tar den väldigt fin vitbalans också. Ja. Och den är väldigt lugn och behaglig, liksom man ser inga så här abrupta förändringar. Nej, det rycker inte så, utan det blir väldigt jämnt och fint. En bra funktion som man ska komma ihåg att G5 och G5S har, att man kan ladda in en LUT i kameran. Så du kan filma med V-logg och du kan applicera en LUT direkt i kameran så du ser hur det kommer se ut sen. Ja, en valfri LUT. Ja, en valfri LUT. Man kan skapa själv också. Och flera stycken kan man välja mellan. Ja, man kan kalibrera själv med color checkers. Ja. Göra i DaVinci till exempel. Vi kommer att ta en sväng ut med skoten också. Ja. Och så kanske tända någon brasa och testa med något litet ljus. Det var väl tanken. Ja, får vi se hur det funkar också. Det ser jag mycket fram emot. Ja, det tror jag blir bra. Från Canada. Jag har ju precis skaffat en G5, tänker många. Och så kom den här G5S. Är det ett misstag eller måste jag byta nu? Eller kan du sammanfatta lite grann? Hur bör folk tänka kring den här? Jag tycker man ska sätta G5 först i det fallet. Mycket med tanke på då att man har stabilisatorn som gör att man kan jobba väldigt fritt. Kör man sådana här grejer hela tiden ut och kör skoter mitt i natten och så här, naturligtvis så är ju G5S en bättre kamera just för det. Men det är ju en smalare nischprodukt och det är ju verkligen så. Det är två verktyg, de inkräktar inte så mycket på varandra egentligen. Utan de snarare kompletterar varandra och man har samma system och man kan köra samma glugga. Nej, men det var en fröjd att få hänga, få visa det i mina hemtrakter här uppe och få njuta av de aktiviteter som vi kan njuta av här. Det var jätteroligt. Definitivt jag som ska tacka. Det har varit väldigt, väldigt trevligt och mysigt att åka skoter och testa på fatbike. Och fantastiskt roligt. Ja, men mått gött en hel dag. Det där var en riktigt härlig utflykt, men den var kort. Som tur var så fick jag ha kameran några dagar till efter det där. Det som många säkert undrar över och det som var det största kritiken mot GH5, det var den kontinuerliga autofokusen i filmläget. GH5 blev bättre efter firmware 2.0 och GH5S är snäppet vassare utöver det. Den kontinuerliga autofokusen har blivit mer användbar för Panasonic-användare, dock fortfarande inte i klass med de bäst presterande kameror på marknaden. Så om ditt arbete kräver exakt och träffsäker kontinuerlig autofokus i filmläget så bör du vara medveten om att det inte är den typen av användning som den här kameran primärt riktar sig till. Men den har blivit bättre och det gläder oss. G5S klarar även upp till 240 fps i full HD utan ljudinspelning jämfört med 180 på GH5. Och på 225 och 240 fps beskärs bilden en aning. Personligen är det redan bestämt. G5S blir nästa tillskott i filmutrustningen som ett komplement till G5. Nu tar vi en liten titt på extra material från G5S och så hoppas jag att vi syns nästa gång. Hej då!